Nu ska denna dockan som är 20 cm få en pippitröja. Och då har jag använt garnet Tilda. Och till Tilda står det att de rekommenderar stickor 3,5, men jag kommer att använda nummer 3 eftersom jag stickar lite löst. Strumpstickor kommer jag använda för stickan, eller tröjan kommer att stickas runt. Då börjar jag med att lägga upp 60 maskor. Gör jag så här när jag lägger upp. Här är 60 maskor. Då drar jag ut den ena stickan. Så lägger jag upp 15 på varje sticka. Nu är det 15 maskor på varje sticka. Nu stickar jag 6 varv rätstickning. Bara räta maskor. Första varvet är det viktigt att man ser till att alla maskorna är åt samma håll så de inte har vridit sig så som denna har gjort här nu. Exempelvis. Så den är rätt där. Så 6 varv rätstickning. Sex varv är gjorda. Nu ska jag lägga in ett mönster. Då stickar jag varannan röd. Och varannan vit. Hela varvet. Nu är ett varv, mönstervarv gjort. Och nästa varv så växlar vi. Då tar vi den vita över den röda. Och den röda över den vita. Man ser mönstret bättre nästa varv. Så ser det ut nu. Nu ska jag sticka med den vita i 6 varv. Som du kan se mönstret. Ja, där ser du lite grann hur mönstret blir.
Nu är 6 vita varv gjorda och nu ska jag lägga till en blå färg igen. Då gör jag likadant som med den röda. Och stickar varannan blå. Och varannan vit. Och nästa varv så växlar jag och tar den vita över den blå och den blå över den vita. Nu har vi kommit upp till ärmhålan. Jag har gjort 2 röda och 2 blåa. Och nu ska vi sticka fram och tillbaka på de här 2 bakersta stickorna. Och den här är i ena sidan. Och de här röda och blåa garnerna följer med upp där. Nu har jag delat på dem så här. Jag har stickat ett varv runt med vita. Och detta är framstycket. Så nu ska jag sticka 5 varv till med vita innan jag lägger in en färg. Och då får jag ju sticka avigt vartannat varv. Nu har jag gjort 1 mönster av det röda och ärmen är så här, ärmhålet är ungefär så här stort. Nu ska vi börja med sprundet i mitten, men nu behöver jag inte den här röda mer. Nu stickar jag 15 maskor. Och sen stickar jag tillbaka, vänder jag där. Då kommer det att bli ett sprund här i mitten. Nu har vi kommit till halsringningen. Här är ärmhålet. Då maskar vi först av 6 maskar och nästa varv maskar vi av 3 maskor. Stickar du 2 så lyfter du av den bakersta. Sticka löst nu då så att det inte kanten blir stram. Stora maskor.
Nu har jag gjort 6 där. Kanske lite väl lösa maskar. Så. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nästa gång maskar jag av 3. Och sen är det 2, 4, 6 kvar. Så ser det ut då. Så det är 6 maskor kvar till axeln. Jag tänker inte maska av dem för jag stickar ihop axlarna sedan. Men jag får klippa av den. Så gör jag det andra framstycket likadant fast motsatt då. Så här ser framstycket ut med sprundet i mitten och här är halsen. Här har vi axlarna med 6 masker kvar och den axeln också. Nu har vi kommit till ryggen. Och då har jag hunnit lika högt upp som jag var på framsidan när jag började maska av där. Så nu ska vi maska av de 12 yttersta maskerna. Nu har jag stickat 9 maskor. Ska man ska av 12, stickar man 2. Så, då ska det finnas 9 kvar här. 2, 4, 6, 8 och 9. Sen stickar vi som vi gjorde på framsidan. Stickar tillbaka aviga här. Sen maskar jag av 3. Och sen har vi ju då 6 kvar på stickan. Som ska stickas ihop med den axeln där. Jag ska visa sen. Nu är den ena axeln färdig på bakstycket. Då kan jag visa hur man sätter ihop de här axlarna. Det här är ju framstycket då på samma ärm och så är det rät sida mot rät sida. Sen gör du precis som en vanlig avmaskning fast först stickar du ihop dessa bägge maskerna på bägge sidor likadant. Och 2 stycken behöver man. Innan man maskar av.
Så här ser den första axeln ut. Det blir väldigt elastiskt. Nu är en ärm gjord. Ska visa hur jag tog upp maskor. Plockade upp 30 maskor här och jag försöker att inte ta såna här stora hål. Utan om du hittar ett som är lite mindre. Så får man göra om ibland när det inte blir bra. Så 30 stycken plockar jag upp. Så fortsätter man så. Nu är det dags att virka en kant runt sprundet och runt halsen. Då virkar man fasta masker i ett eller två varv runt tills du känner att det blir bra. Jag har börjat med en fast maska här.